Hej och välkommen till en videorecension som idag blir Tony Hawk's Pro Skater 1 plus 2 till Nintendo Switch som finns även till andra format. Det är en nyutgåva av spelen Tony Hawk's Pro Skater från 1999 och Tony Hawk's Pro Skater 2 från 2000 och använder spelmotorn Unreal Engine 4. För er som inte känner till spelserien Tony Hawk's Pro Skater är det skateboardspel uppkallad efter Tony Hawk som är den mest kända inom branschen. Spelen består av olika banor där spelen kan utföra olika tricks som ger poäng och leta efter olika föremål som är utplacerade. Själv har jag länge uppmärksammat spelserien många gånger som var populär i början av 2000-talet. Själv har jag tidigare spelat Tony Hawk's Underground väldigt lite som en av mina bröder brukade spela till PlayStation 2. Tony Hawk's Pro Skater 1 plus 2 är en intressant samling med många utmanande nivåer att välja. Man kan skapa egen figur och man kan dessutom skapa egna nivåer. Gillar man skateboardspel är denna samling ett bra val om man inte har spelat genren på väldigt länge som jag inte har gjort. Den har många låtar som består mestadels av rock med artister som Goldfinger, Less Than Jake, Papa Roach och The Ataris. Jag ger Tony Hawk's Pro Skater 1 plus 2 betyget 4 av 5. Det var allt för den här gången. För mer recensioner, besök min YouTube-kanal och tack för att ni tittade.